Är du också trött på att vara nyttig och skala dina apelsiner? Då har vi någonting för dig. Nya Fat Tronic med extra mycket fett. Se så stor hon blev. Och se så lycklig hon är redan. Om du går upp minst 50 kilo så får du den här permobilen på köpet. Fat Tronic, i en butik nära dig.